hit nummer 2 med Bill Crown Alexejev från Huddinge och ett gäng KFUM Örebro-löpare som säkert inspirerats av Per Sjögrens fina lopp i det första heatet. Sen har vi ju även Johan Engholm med här. Den evigt unge Johan som tassar med lätt i bakdel av fältet. Vi återkommer efter Fredrik med Alexej som ligger etta. Okay. Maxim! Kom igen nu Bill, det var Huddinge! 68! 68 Bill, 68! Ser bra ut för killarna där. Lätt och fint. 68 på Bill Crown efter första. På väg upp mot 800 meter, då har vi klockan säger 2.15. 2.16 Bill! 2.16 Bill! 2.16! Det är jämna varv Bill, jättebra! Ja, det är fint. Fin löpning där, både Alexejev och Bill Crown. Efter 800 meter, de har sprungit 900 meter nu. Hänger med fint där, nu får Bill släppa en liten lucka. Men han har ändå bra sällskap där. Alexejev ligger fint med där på fjärde platsen. Alexejev upp mot 1200 meter. Bra Alexej! Kom igen Alexej, jobba nu! Tiden? 3.23 Bill! 3.23, ser bra ut Bill! Kom igen nu! Kör nu sista biten! Kom igen nu! Och det är Alexej som kommer ta hem det här. Det är roligt att se en Huddingekille som tar hem sista loppet på Sverige. Det gör han riktigt bra. Alltså 4.09 ungefär och Bill in på 4.13-4.14. Ett jättebra lopp av Bill Crown. Mycket, mycket bra. Det är skönt att se. Ja, det var härligt. Mycket fina 50-meterslopp man ska se överlag.